Idag ska vi prata om någonting som heter respekt. Och den här bollen, så det är ju det som vi brukar kalla för respektbollen. Och in i den här bollen, så här kommer alla såna saker som är respektfulla beteenden. Och nu så sa ni sa att man ska... Lyssna. Att man ska kunna sköta om sig själv. Att man ska visa respekt åt sin syster och bror. Och farmor. Att någon handlar någon annan elak så kommer man att hjälpa. Att hjälpa. Sen om man inte beter sig respektfullt, då brukar vi tänka att vi går utanför den här respektbollen. Så här. Kommer ni på någonting som inte är respektbeteende? Vara dum. Man får inte sparka. Men före dum eller efter dum? Före. Här någonstans? Ja. Att reta. Att det är bra att man liksom ibland tänker efter att var någonstans är man. Att är man i bollen eller är man utanför? Och ni kan när som helst bestämma att idag tänker jag bara vara inne i bollen. Om ni har gjort någonting kanske dumt så kan ni igen gå tillbaka in i bollen. Det är jätteviktigt att komma ihåg.